Lyssna på mig, du behöver inte längre vara Doglover 26 eller twerking bitch. Det finns en identitet du kan vara på nätet som är bättre än alla andra. Och det är när du visar upp dig själv och det som finns bakom dina fina blå, bruna, dina jättefina ögon. Ljug inte. Skriv och kommentera saker på nätet som du kan stå för och gör det. Det är så himla bra, vet du det? Just have a nice day bara. Hej. Jag blir så jävla tagen av det här ämnet, jag vet inte vad det är. Ser man tårarna nu? Och så såg jag Titanic igår, så det var också det kanske som sitter kvar.